wie Chlor raus. Also er will nicht Crack von Nintendo Switch. Jag älskar fyra plattiga bilar. Vet du, jag måste gå till olja. Vi får hitta en bättre bil. Någon bättre bil. Oh, jag ser den, jag ser den. Personer, personer. Jag har inte ens en AR-bilbil, jag kan inte fighta. Jag har bara en shotgun. Vänta, jag kommer. Jag hittar en shotgun. Du ska på den där bilen. Vilken? Den, varför ska vi ta den? Nej, den är jättelåg. Vi tar, nej, taxibilen. Och vi tar den här då. Ja, ska du åka? Kom, Mattias, kom, kom, kom. Du åker. Så. Baksidan ska jag. Där personer, skjut upp från fönstret. Jag kan inte se. Där, min maffia. Nej, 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 här är han. Där. Skjut, skjut. Var still. Han är one shot. Bra, Paulini. Jag knockar. Finisha. Paulini. Du kan ta looten om du vill. Här är han. Låt mig ta han där som är långt bort. Låt mig ta han, låt mig ta han, låt mig ta han. Jag gör han låg, nej! Nej, jag gjorde han låg. Jag tar den här. Är det hunting rifle? Ja. Oh, jag gjorde en challenge. Jag är redan level 9, men ja. Alltså, vi tog dem Lego! Mattias, jag är redan level 9. Jag är på level 121. Och jag har 11. Det står att jag är level, vad heter det? 5, ja. Ska vi gå till olja? Ja, jag måste ha en shot. Olja. Jag älskar att min snackbrows snöpåse. Nära fönster. Min snackbrows snöpåse. Och den är av, vet du det, stormen på sig. Jag lyssnar på Party Royale på bilen. Ja, jag hör. Fast in the Fury. Den är faktiskt bra. Vänta, Mattias, chesten, chesten. Jag måste köpa på en shotgun. Ej, titta, jag guldar däck på bilen. Vänta, man kan åka bussen. Åk till den, det där kommer vara så då. En Mattias, en AR till dig. Okej. Vänta. Du åker. Jag kan inte croucha som jobbigt. Croucha? Varför kan du inte kruka? Fixar med bowling. Min han fixar. Han fixar alltid. Oh! Chaufför! Nu är det en challenge. Give me a one. En epic sock där bort. Det är launchpad. Ta den. Det är launchpad. Nära bussen. Ja, ah, bort. Ta den. Vad är det, Belvin? Bara ge Belvin en till. Bara. Stanna du in i bilen, jag tankar. Är det personen skjuter? Det är Chester. Bra, det är Chester eller om du vill ha det. Jag är en helikopter. Guldexplikpoint! Jag tar den. Du kan ändå inte ta den. Jo, hallå. Nej, man kan inte ta den. Ta den då, jalla, ta den. Nej, jag tog den här då. Jag tog den här då. Ja, men du kan inte ta guldexplikpointen. Det är bara PS4-player som kan ta den. Ja, jag tog den, precis. Jag fick 15 000 XP. Nej. Jag lovar. Helikopter, helikopter, skjut om Belvini! Jarvis? Mattias, kom igen, kör, kör. Ska vi fighta? Nej! Jag behöver leta. Oh my god, jag har trätt. Jag dog!
Men nej, jag skulle ta den. Du hade redan chug, en chug. Jag är lågare än dig, Belvin. Va? Jag är lågare än dig. Ge tillbaks den. Ja, du. Baksidan är mycket säkrare. Nej, ta inte baksidan, ta framsidan. Men det är mycket säkrare. Oh my god, stormen kommer. Ska ta helikoptern? Nej, vi bara åker bil. Och det är personer där. Jag ska åka på dem. Oh, jag såg en meteorit. Och det finns personer. Jag har inte såg ut! Åh, du kör min kill! Wow. Oh, oh, ta inte min loot! Det där är min loot! Nej, jag ger dig Mythic Burst! Åh, oh, nu vill du ha den! Rocket Launcher tar jag, om du vill ta den. Vänta, Mattias! Det där är min gröna shotgun. Jag ska bara ta min chug-chug. Kan du bära en chug-chug egentligen? Jag behöver ta den här. Men jag måste ta min chug-chug. Varför? För jag måste ta min wetted shotgun. Okej! Ge mig den då! Här! Just lazy! Perfect raid! Ska vi åka bil? Vänta, en sniper! Jag får fan aldrig glömma den! Belvin! Du måste åka! Vänta, kör! Vad? Nej, det var skjuts våra däck. En barbecue. Det var Mattias, kolla. Jag drar launchpad. Mattias, en bil. En bil. Gå in. Nu vill du köra. Åh, det personer på. Worst, ja. De hade jättebra nu. De hade allting jag har. Och chock-chocken är klar. Oh my god, det är en person. Nej, Mattias, en person. Jag försöker snipa han. Ja, då jag snipa han. Var tog du min kill? Det är personen här. Han. Direkt chock-chocken. Oh, jag fick han. Låt mig finisha han. Nej, jag vill finisha han bara. Oh. Och blå tack. Lägg av. Vem är skjuter mot dig? Belvin, hjälp! Är personen? Var? Åh, ah! Oh, jag ser han. Vad är han? Åh, oh, jag taggar han. Jag träffar han en gång mot sitta. Han suger. Varför är det robot att spela? Oj, man tar en stark chug-chuggen. Kan du bygga för mig? Jag behöver, eller? Jag är väldigt. Uff, det är slayer. Men det finns stökade på saker. Alltså, vi är bäst på det här stället om vi vinner. Tror jag. Oj, jag har 11 kill. Nej, jag har 7 kill. 7 kill? Vi kampar här inne. Vi kampar. Jag gömmer mig bakom trädet. Vad gör du? Nej, Berlin. Jag ska inte förstöra. Så. Nej, jag kan inte reparera den. Här. Vi behöver reloada våra vapen här och vara klara för fight. Så. Lego, har du granater? Vad heter det? Rock launcher ammo. Oj, jag har 5. Tack så mycket. Det där var egentligen min, men jag tycker den är dålig, för jag har SMG. Du. Vad tycker du om min shotgun, hur den ser ut? Eller nej?
Bra. Vad är min? Okay, med min då? Jättekul. Och den här? Men den vi måste gå. Fight. Just laser. Ja, det är det. Det är 7 personer kvar kan man säga. Ja, det är. Supply. Ska vi ta supply då? Det är personer, för jag hör dem. Just laser. Ja. Någon blev så sjuk. Öppnade inte. Varför? Jag gjorde det. Vilken vapen? En guldpistol. Och en finns supply. En spark borta. Ja, jag hör ju dem. Jag ser på min skärm. Där är dem. Alltså, det är jättekul. Jag fick en. Bra, nice. Det var bara en del långt. Nej, det finns mer. De har snipar andra. Ja, jag tror jag såg någon där borta. Jag tror. Var är de? Där! Jag fick 250 headshot! Oh, jädrar, du är cracked. Nej, jag snipar en headshot. Får jag ta träden? Det var bara 100. Jag behöver ta ammo, guys. Metall. Ja, det finns en medkit. Wow. What a good old days. What the mama said. Hey, mom. Tänk att det bara 4 pers kvar. Om vi vinner, jag ska lägga den här på YouTube, okej? Okay? Men jag tror att det finns... ammo. Alltså, let go. Vi är bäst. Nej. Vi vinner! Jag är lille. Okej, det är... Okej, han fick kinderägg. Nej, men just det är 3 personer kvar. Syp att vi inte blir snipade sen om vi blir snipade. Tänk om vi blir snipade. Jag ser den. Ja. Ser du han också? Ja. Han har en grappler. Oh my god, wow. Ja, han vill ha high ground, Mattias hjälper. Jag skjuter rock launcher! Han ramlar ner. Vi tar han. Han spelar Fortnite varje dag. Jag måste köra hans vägg, jag har hans vägg. Är han den tryhard? Han är jättelåg, Belvin, spamma, han är jättelåg. Han launchade. Ta, fortsätt han, ta han. Han är där. Vad det finns jag? Andra, det är inte bara han, det är inte bara han. Jag behöver heala med chug. Mattias, det är inte bara han. Jag skadade han 115, han är där borta. Jag skadade han. Han kör med kill. Lägg av ninja, let's go ninja. Nej, Mattias, det är vi 2 mot 200. Oh shit, de dog. Vi mot den. Kom igen nu. Hej. Ett seriöst. Vad såg jag? Han launchar. Nej, asså, är du seriös? Var är han? Han är där uppe antingen. Eller så är han där borta. Eller så är han andra. Han healar där borta. Han är här. Hjälp. Jag kan inte bygga ett tag. Jag fick han en crack. Let's go. Jag fick han. Let's go. Ska jag lägga det på YouTube? High five. Gadå. Lägg den på YouTube.